Nästa hörselandel av en timme är 10 minuter. Så om vi har 10, en timme är ju 60 minuter. Så har vi en sjättedel. Vi har 45 av 60. Om vi förenklar det med just, förenklar med 10, ja då. En sjättedel. Här är det 15 istället, så har vi 3/4. Och vi har 3/60. Vi förenklar med 3, så har vi 1/20. Och här är det 6/60. Om vi förenklar med 6, så har vi 1/10.